till. Jag tycker en sak som som jag tycker man kan problematisera lite grann, och det är det här med när man talar om beroendeframkallande, så finns det så att säga olika mekanismer, olika typer av beroenden. Jag brukar alltid ta som exempel min dotter, där det så cyklar den första dottern, så hon tyckte var jättekul att cykla, det är inte äldre kompisar som cyklar, så vi satt ett par stödhjul på hennes cykel, hon lärde sig cykla jättesnabbt. Och sen om det är tillräckligt stor, då vill vi ta bort stödhjul. Hon hade ju jätteproblem att cykla, men jag lärde sig att cykla med stödhjul. Så hon var beroende av stödhjul. Och liksom den typen av beroende är någonting annat än ett beroende av centralstimulans och opioider som ger kickeforin. Så att man måste fortsätta med substans för att man får utsättningssymptom, det är fler beroende. Men det är en annan typ av beroende än att söka den positiva effekten. Och det tycker jag man behöver differentiera och diskutera. Vad är beroende? För det finns många facetter av beroende. Jag kan ju inte svara, jag hör precis vad du säger, jag har hört den, det är många som säger det, men det är ju så att med mina patienter i alla fall, de jag har jobbat med nu, de kan man säga att de har många berättat att de har upplevt en kick i början av den här medicinen, och sen att det inte blir en toleransökning då, för det är många som säger att det inte är toleransökning, det är lite beroende, men om man röker 20 cigaretter om dagen så kanske man gör det till sig, men är fortfarande beroende. Så jag håller med, det är en knepig fråga, men det är ändå så att det är väldigt många som själva säger att de har ett beroende. Sen hur vi ska rent farmakologiskt definiera det, är någon sak. De söker hjälp för att bli av med det. Det är svårt att bli av med det. Om man har stått på en längre tid, de patienter jag har haft som har stått på sådana här preparat ett halvår där, eller ett år, det vore ju extremt mycket lättare. Men jag träffar patienter som har stått på SNRI i 20 år eller SSRI i 20 år. De berättar sina, de var kallade vad de vill, men de behöver hjälp. De behöver inte kalla beroende. Jag tycker att beroende är för bred term. Man måste kalla det här någonting annat. Inga problem. Tittar man i djurmodeller som jag har jobbat lite med, SSRI ger ju inte beroende hos djur till exempel. Vilket centralstimulans är ju väldigt bra. Så det finns viktiga skillnader när man diskuterar. Sen att det finns påtagliga utsättningssymptom, det är självklart. Ja. Ja. Jag skulle vilja kommentera på Thomas föreläsning. Att det här är ju de stora frågorna och också existentiella frågor. Som jag sa till dig där i pausen att en av mina lärare tog en tempa, han sa det finns egentligen bara en existentiell fråga just nu som är väsentlig, och det är värmedöden, alltså klimatförändringen. Det är den stora existentiella frågeställningen som vi står inför, och det är en fråga om värderingar, alltså aggregerade värderingar som tar sig uttryck i form av sociala normer. Det där går tillbaka filosofiskt till Platon, till hur han skrev staten, alltså, det är etiska grundfrågan, hur bör vi leva våra liv? Så det är grund och botten ett värdeteoretiskt perspektiv, om man uttrycker sig lite filosofiskt här. Det sorgliga är det där, det är liksom att det här är inte någonting som kommer med någon form av automatik. Alltså, de flesta av oss, för att tala med Katie, vi lever det här estetiska tillståndet och vi lever där, och de flesta av oss tror jag dör också där. Och just på grund av det så skapas ett tomrum, och jag tänker så här då, att det är grogrunden för det vapen, det existentiella vapen som skapas där, det är grogrunden för beroende. Jag vet inte vad du tänker om det, men absolut. Så att i grund och botten så handlar det om den stora frågan som Platon lät Sokrates formulera i staten, nämligen hur bör vi leva våra liv? Och det, med risk för att jag upprepar mig själv, men den här, det kommer inte med någon form av automatik. Där krävs filosofi. Där krävs, och det här går inte att lösa med vetenskap, det var också en sån viktig poäng. Det här är en etisk fråga. Alltså, och etiken, den skapas genom dialogen, den skapas genom samtalet.
Och det som blir så fantastiskt intressant, tänker jag, det är just det här liksom att i det här globala sammanhanget så blir ju så kallade mjukfrågorna helt avgörande. Det blir de hårdaste frågor som jag har. Det kan inte finnas någonting hårdare. Om jag får problematisera det hela lite, får jag göra det? Jag tror att vi har Gunnar här. Ja. Får jag bara göra en kommentar där? Att vi har Nora Beit som var moderator här på vår förra storkonferens, och hon finns också hos oss på Skånegatan. Bateson Institute har tagit fram forskning, eller den pågår i alla fall, där man tittar på, vänder upp och ner på beroendeproblematiken helt och hållet. Och då går jag till din föreläsning, Thomas, om beroende, att vi föds in i den här världen av ett beroende. Om vi tittar på primaterna, att man klarar sig inte överhuvudtaget om inte någon tar hand om en. Det är ett fullständigt beroende och ett helt naturligt och ett positivt beroende. Så jag i min psykoterapeutiska roll brukar tänka på det som det första. Alltså, när jag har en människa som har ett beroende, jag tänker att vi alla har olika sorters beroenden egentligen. Ja, Bitten hade en sak att säga också. Men, ja. Jag ser på beroende. Craig Necken, en känd författare och beroendeterapeut i USA som själv har tagit ut beroende. Han definierar beroende så här redan på 80-talet. Beroende är en patologisk kärleks-tillitsrelation till en sinnesförändrande, känsloförändrande substans eller beteende. Det räcker för mig. Är det då enbart ett negativt beroende? Eller jag finns det, alltså det är negativa konsekvenser. Patologisk kärleksrelation, den ger negativa konsekvenser. Ja, absolut. Men om man tänker på om man liksom vill problematisera lite grann och säga att från början så föds in i den här världen som en beroende person. Alltså vi är beroende av att någon tar hand om oss. Vi är beroende av det blir ju existentiellt, för vi dör om inte någon tar hand om en. Och om vi inte då när oss, om vi inte blir närda i den grundläggande relation, det här som Thomas visade på, man blir övergiven, det händer saker, vi blir traumatiserade eller vad det nu är för någonting. Det är väl oproblematiskt att ordet beroende är mångtidigt. Det är ingen bra ord. Ja. Bytten. Att från depression to expression, vilket jag tycker väldigt mycket om. Roger säger så här att patienter kan rapportera, det har jag hört under alla mina år när jag jobbar med det här, snart 30, att när de blir fri beroendet, när de har gått igenom hela det här ökenvandring och elände, så är vitsipporna vackrare än någonsin och himlen är vackrare och allt det här. Och du pratar om den utvecklingen, då tänker jag så här att det är någonting, alltså många saker, som stänger av neurons that fire together, wire together. Så någonstans så har vi i vår miljö alla de här sakerna som stänger av förmågan till nya kopplingar, vilket är liv och utveckling. Så vi är tillbaka till reptilhjärnan. Där tänker jag på vad du, Thomas, säger. För så upplever jag att det som händer med de här personerna, vare sig vi kallar det beroende eller någonting annat, så är det att vi behöver titta på de här sakerna som gör att vi inte längre kan utveckla sinnena, de här nya sakerna. Alltså neokortex stänger av, prefrontala cortex stänger av, limbiska systemet stänger av. Kvar har du liksom en reptil. Och då har du ingen expression, du har ingen utveckling. Och det har att göra med människosynen, hur man ser på sig själv. Jo, men alltså, jag tänker så här. Att om jag förminskar mig själv. Ja. Att uppfattningen om jag själv bygger enligt Kierkegaard på en estetisk uppfattning när jag är egentligen så mycket mer. Ja, men jag tänker att alltså, vi har ju medel, vi har droger, vi har piller, vi har alla möjliga saker som stänger av hjärnans kapacitet att göra det här. Mm. Det är så jag tänker. Jag menar, har du inte näringen, eller har du inte liksom fuel att göra det här? Då kommer det ju inte att gå. Jag får säga bara en grej. Jag har varit i USA ganska mycket nu senaste året. Och där går man så långt. Det kan man kalla det vad man vill. Men det finns en intressant bok som ni kan läsa som heter Beroendesamhället, apropå vad du pratar om. Alltså when society becomes addict. Alltså hela samhällsstrukturen, kulturen
och det är en som heter Ann Wilson Schaff som har skrivit den boken. Hon har skrivit en bok som heter Beyond Therapy, Beyond Science. Väldigt intressant, apropå existentiella saker. Så att man kan säga det som är, som vi pratar om nu, då kan man tänka sig att det som har blivit då, om vi nu säger att, jag håller med dig, att det, livet händer så att säga. Nu har vi hamnat i en situation där, var jag inte kommunist, men det, pengar är ju också, det behandlar man i USA som beroende, arbete, besatt arbete. Mina patienter kan byta från alkohol till arbete, de är lika sjuka, eller mer sjuka arbetsberoende än alkoholisterna. Jag har sett en kille som bytte från amfetamin till flugfiske och han blev sjukare i flugfiske än amfetamin. Så vi kan diskutera fram tillbaks, men det var som han uttryckte sig. Ja, hej. Tack så mycket alla tre för intressanta föreläsningar. Olof Dahlin heter jag. Jobbar på Högskolan i Gävle som religionsvetare, men är religionsantropolog kanske kan säga. Jag fångade Thomas i pausen lite här och berättade om jag har fälterfarenheter från Afrika, afrikansk kontext så där, och delvis uppvuxen också där så, och jag tyckte det var kanske särskilt roligt, kände igen mig i Thomas presentation här om människans utveckling och att just den här väldigt nära sociala gemenskapen som man har haft tidigare i människans historia och som på något sätt tunnas ut vart efter moderniteten växer till, och i vårt senmoderna samhälle så lever vi ett otroligt uttunnat, alltså vi har rört oss från en mer, vad ska jag säga, konkret socialitet mot en allt mer abstrakt socialitet, och att genom nu då allt mer genom olika tekniska medier, och på något sätt så tycker inte jag att det är konstigt om människor mår dåligt, därför att den där, alltså, om man betänker hur vi föds och den här nära gemenskapen som man har med sin ursprungs, ja, med modern och så vidare, och som Winnicott pratar om, den behållande relationer och sånt här, alltså att det är någonting som saknas när vi börjar umgås bara genom teknik. Och om inte jag har fattat rätt så har man liksom nu gått över till att prata om anpassningsstörningar från Försäkringskassans håll, som handlar om att vi inte har förmåga att anpassa oss till det nya samhälle som vi lever i. Och ja, från mitt perspektiv så blir det väldigt konstigt att Är det fel på mig som människa om jag inte kan leva i ett samhälle som inte är riktigt mänskligt, om man så säger? Jag vill säga däremellan att Marianne Cederblad, där sitter du. Du har haft en föreläsning om stressade system. Apropå det du säger, att våra ADHD-barn till exempel är, säg vad det är för fåg nu igen, som varnar i gruvan för gruvgas. Kanariefågeln, tack. Kanariefågeln. Barnen är kanariefåglarna som varnar för gruvgas. Tycker jag är väldigt bra. Ja, Thomas. Jag har ju ena foten i djurvärlden. Ser man djur som utsätts för avvikande miljöer så reagerar de med olika beteendeavvikelser och beteendestörningar. Det som är intressant är att motsvarande fenomenologi kan man se hos människan när människan utsätts för avvikande miljöer. Men i bästa fall kan människan också verbalisera ju uttryck för det man känner. Och det knyter väldigt nära hand till det du och Jan pratar om. Att depressionen, en apa som har visat sig deprimerad och liksom visar med beteendet hur man, kanske vissa fysiologiska parametrar. Men sen kommer det inte så mycket längre. Man kan jobba med att försöka få apan på fötter och gå bra. Men har man en människa motsatt så har människan en berättelse. Men om man lägger ihop berättelsen med det evolutionära och biologiska så får man en helhet i det. Som jag tycker är väldigt viktigt. Det är så att säga, det säger inte emot det humanistiska, men att människan har kapacitet att också berätta. Så att berättelsen är det som lyfter människan. Man kan höra, man kan berätta, ta reda på. Hur känner du dig? Vad hände? Får jag kommentera på det? Ja, absolut. Jag tänker att det finns en sån här klassisk distinktion inom filosofi där man, vad är skillnaden mellan att vara människa och att vara djur?
säger man det, det som skiljer, det är fri vilja. Fri vilja, vad är det för någonting? Ja, Aristoteles talar om fri vilja, om att människan är det djur som kan göra annorlunda. Och det är där som jag tycker är en väldigt intressant och viktig skillnad. När vi gör också studier det där, att det finns en risk till reduktionism, att man all heder liksom på vetenskapliga studier, men det är en väsentlig skillnad på att vara orangutan i den här bemärkelsen, man köper den distinktionen mot att vara människa, och det är självmedvetenheten. Martin Heidegger är också en sån betydelsefull filosof. Han har den här beskrivningen av människan som varats heder. Och det är väldigt poetiskt och vackert, tycker jag. Och det beskriver liksom att vi har en potential som människa att så här, sörja för varat. Och det är kanske både en potential och en skyldighet. Jag tänker, var är vi i det där just nu idag? Ett djur är utlämnat till en form av determinism, naturnödvändighet. Det lever liksom under ett utfall som inte kan bli på ett annat sätt. Medan som människa, där finns en möjlighet då, enligt den här distinktionen, att vi kan göra annorlunda. Och det är det man fokuserar på i mitt fält, och den existentiella terapin. Man fokuserar på det fria valet. Och Sartre har det här, så att säga, klassiska uttalandet om att vi väljer att inte välja. Jag tänkte komma med lite hemmagjorda reflektioner. Faran när man hör så här intressanta är att man lätt blir lite mångordig, men jag ska fatta mig kort. Jag tycker om det här evolutionära perspektivet, det är väldigt förenligt med mitt sätt att se det, och jag ser det ungefär så här, att människans evolutionära framgång består i tre saker i huvudsak. Vår förmåga att känna empati, vår förmåga att samarbeta, men det viktigaste, vår diversitet i beteende och i biologi. Så riskgener är också friskgener. Vi har pima-indianerna som alla får diabetes med västerländsk kost innan de är fyllda 25, men de är anpassade att leva i en substratfattig miljö där det då är en frisk gen, men i ett västerländskt samhälle blir det en risk gen. I detta jägar- och samlarsamhälle, som enligt uppgift där vi arbetar för brödfödan 3 timmar om dagen, resten av tiden idkar vi social bonding, vi dansar, vi älskar, vi berättar historier, så fanns det olika typer. Det fanns ADHD-nördarna som sorterade ätliga från oätliga rötter vid regareldarna och inte fick bli störda. Det fanns ADHD-figurerna som tittade till ett lejon och toppos. Och all den här vidden av mänskliga beteende var tidigare accepterat, men i vårt samhälle idag så är det inte det. Och det som jag kan ibland bli lite störd att jag brukar ibland lite provokativt indela mina kollegor psykiatrikerna i de anala och de kloka. En anal person har ett kontrollbehov. All mänsklig irrationalitet, all mänskligt beteende måste inrymmas i modeller, etiketter och sättas i små lådor, och de återfinner vi som ortodoxa freudianer eller psykobiofarmakologer. Jag tror att narrativet egentligen helt saknar betydelse. Det viktiga är relationen, och nu ska jag avsluta med en hypotes, och den kallar jag invers sensorisk deprivation. Och det man stängde in amerikanska marinsoldater, avskärmade dem från alla sensoriska stimuli, taktila, hörsel, syn etc. Alla hallucinerar efter 2 timmar. Och då menar jag att givetvis måste fungera tvärtom. Desto mer vi använder våra sinnen, vår taktila beröring också till sin stimulerande lukt, smak och så vidare, desto mer blir vi närvarande i vår egen verklighet. Och när man tittar på hur
alla dessa jägare och samlare under dessa hundratusentals år hanterar mänskligt illamående, så är det genom trans, genom dans, genom att agera ut. Och vi dansar här alla tillsammans, och det var ju otroligt välgörande. Så det här intellektuella förhållningssättet som vi tenderar i Freuds tradition att försöka skapa ett narrativ, det är egentligen helt irrelevant. Det är bara till för oss själva. Det är relationen som är terapeutisk. Det här begreppet existentiell kris kan ju finnas på en personlig nivå, men det kan ju också finnas på en kollektiv nivå för ett samhälle, eller kanske till och med för hela mänskligheten som det ser ut just nu. Och ordet kris betyder både möjlighet och undergång. För att det ska vi inte blunda för, det är fullt möjligt med undergång, och det kanske även är det mest troliga det som händer. Ja. Ja. Jag är också, precis som Thomas, lite upptagen av att försöka klargöra beroendebegreppet, för att det är, jag vet ju att det är en stötesten i mina kretsar när man använder beroendebegreppet på sätt som man inte är van vid i psykiatribranschen. Och då fick jag en tanke här, den kanske går helt in i en återvändsgränd, men då får ni lösa det problemet åt mig och säga det till mig. Du är ju en återvändsgränd, så ta tillbaka det där. Jag tänkte, kommer tänka på en personlighetsaspekt där människor faller ut delvis i två olika poler. Den ena polen är pleasure seeking, alltså kanske lite tillspetsat, och de som är uppenbara kicksökare ligger ju där. Men den andra polen där är harm avoidant, alltså, eller pain avoidant om man vill säga så. Och för att vara, att undvika smärta, det gör man genom att begränsa sig. Och kan man säga, man begränsar sig, man avstår från utmaningar som skulle vara smärtsamma. Och vad händer då? Säg att ett SSRI-preparat kommer in i bilden för att den här personen inte mäktar med smärtan utan vill försöka få ner den. Och då hamnar man ju i en viss avskärmning. Och när man sen vill komma ifrån det där, då är det ju två saker som inträffar. Dels tänkbara utsättningssymptom som ju är den naturliga rubriken för mig som psykiater. Men sen inträffar också det som jag tror att du är inne på, Roger, att man möter en verklighet som man har undvikit när ostkupan lyfts. Men för mig blir det lite knepigt när beroendebegreppet kommer in också i det sammanhanget, även om arbetssättet som du påpekar, det är väsentligen detsamma. Man hjälper dem att komma igenom plågorna med att reducera den farmakologiska omställningen, och sen får man också förbereda dem för att möta tillvaron och släppa kritiken och börja bli en mer kärleksfull person, om inte minst budskapet fel. Är det här återvändsgränd eller ligger någonting i det? Varsågoda. Jag kan försöka svara. Jag tycker det här är, vad kallar man semantik, det är liksom, det är ord vi bollar med, och jag har egentligen inget att svara hur man ska definiera beroende. Jag bara lugnar stött den här, det är en definition, allting är, jag menar, om vi tittar på lite existentiella frågor, så är det någonting som är sant överhuvudtaget förutom att vi existerar. Jag vet inget annat som är sant. Men känslan av att jag är något annat kan inte jag säga är säkert sant, för det är, skiljer sig uppfattningar från olika kulturer för några hundra år sedan, hundra år framtiden, jag har ingen aning. Så att det är egentligen bara ord vi bollar med, men det är, vad det kallas för är inte så intressant för mig, utan jag bara möter människor som är väldigt, väldigt lidande och söker upp hjälp, för att de har inte fått någon hjälp inom vanliga sjukvården, och då har jag hamnat på det här stället. En kort replik på det, så i mina erfarenheter så är just orden ett jäkla problem. Ja. När jag talar om diagnos till exempel, så är det somliga som menar att ja, vi har ju satt diagnos. De har satt en DSM-diagnos och sen är de framme vid behandling. Så tänker ju inte jag, men jag använder samma ord. Och så blir det en jäkla röra och folk förstår inte varandra. Och det är därför jag är lite upptagen av det här. Och samma sak som jag beskrev förut, jag är upptagen av att ordet process har fått en helt annan innebörd i sjukhusledningens terminologi än vad jag är van vid. Och det är då jag förutspår lite att det är svårt att nå fram, eftersom det finns väldigt,
Det är en väldigt konstruktiv diskussion som vi försöker föra. Man skulle vara medveten om att ordet beroende triggar vissa stereotypa reaktioner, så blir det en lång väg att gå innan man får en dialog. Det var så jag tänkte. Det är därför jag också reagerar på det beroende. Om man träffar patienter som frågar SSR genom beroende. Och liksom, det är en helt annan sak än vem som är beroende. Opiat, kategorin är beroende. Okej, det ger utsättningssymptom om du slutar på fel sätt. Det kan man säga, men det är inte beroende i... Det är så att säga beroende för att det är någonting man måste fortsätta med om man får problem när man slutar. Men det är en annan form av beroende. Så att det, jag tycker det är viktigt att semantiken, för det förmedlar någonting till patienten i det fall att man jobbar med patienter. Jag håller helt med om det. Sista slutklämmen här då är, kan man säga att man är beroende av att undvika? Då har man lagt in en annan beroende aspekt, men jag tycker att det är det jag försöker fånga. Man är beroende av att undvika smärta. Right. Jag får bara kommentera undvika smärta. Om vi nu ska jämföra med någonting som jag jobbar om, vi tar om sexrelationsberoende. Om man är känslomässig och sexuell anorektiker, då är man mästare på att undvika smärta, men man är väldigt, väldigt beroende. Alltså i den aspekten att det skapar mycket negativa konsekvenser och mycket smärta. Så att det är olika som man är begreppet om medberoende, att man hjälper andra på en extrem bekostnad av sig själv. Då. Så man tar hand om andra människors känslor och beteende till man går under själv. Och då, eller också att man inte gör någonting då i en situation där man bara räddar den andra genom att på något sätt kanske möjliggöra att det fortsätter. Så jag har inga problem med vad Thomas säger, utan det är inte så lätt att definiera det här. Jag liksom möter den värld jag möter och sen försöker jag hjälpa till. Ja, jag funderar på många kloka saker vi har hört här omkring allt ifrån existensen till evolutionen. Men jag tänker att mycket av det här kokar ner till, som jag tänker, tre stycken mantra så att säga. Dels att vad är det för något vi möter i en, alltså livets skaver, och kanske särskilt mycket för den generation som inte är så representerad här, nämligen de som är så där en 40 år yngre än oss och som inte är så gråa vid tidningarna som alla andra här, alltså de ambitiösa men osäkra, som den kallas, den generationen. Och Hur ska vi möta den här generationen som har så svårt att leva? Och då tänker jag på tre stycken mantra här då. Och det ena är att folk är olika. Folk envisas med att vara olika. Och det ställer ju till en del för alla som bygger system och program och olika affärsidéer. Och att vården måste alltså vara mångfacetterad, måste möta olika patienter med en bredd. Och det andra, det att, som man också missar väldigt ofta, det är då behovet av kompetens. Det här är svårt. Det är svårt att vara terapeut, det är svårt att vara behandlare. Det sunda förnuftet är i allmänhet redan provat. När patienten kommer till mig så har hon prövat en massa olika varianter på självhjälp och att komma till rätta, prata vid sig själv, prata med andra. Allt det där är provat. Och det betyder att den vård som vi ska erbjuda måste vara träffsäker. Och för det fordrar ganska mycket kompetens. Centerpartiet har för någon vecka sedan föreslagit att man ska möta den ökade psykiska ohälsan med att anslå 1,2 miljarder till att kort och snabb utbilda sjuksköterskor och undersköterskor till samtalskonsulenter. Och jag tror inte på det. Den tredje mantran här utifrån, alltså bredd i behandlingar, hög kompetens, och den tredje som jag tänker på, det då att det måste finnas en valfrihet, apropå existentialismen. Det är, vården hamnar väldigt lätt i, vad ska jag som behandlare göra med dig? Men jag tror att den centrala frågan som ibland glöms bort, det är, vad ska jag
som patient göra med mig? Vad ska du göra med dig? Så de tre mantrarna tycker jag är viktiga att lyfta fram. Nu ska det bli en långvarig. Jag ska bara säga det att det spår som nu vården har kommit in på och som jag tycker fordrar närmast en katastrofkommission, det är att det är för lite valfrihet, det är för lite bredd och det är för låg kompetens i vården. Och det är det vi sitter med nu. Ja, jag vill kommentarer från er om detta. Vi ska höra först. Jag tänker bara själv mer som privatperson än som yrkesperson. Det ligger mig, jag tycker det är verkligen sorgligt att vanligaste dödsorsaken bland unga människor i Sverige är självmord. Jag tycker att det är en slags fattigdomsbevis på vårt land. Och det är någon form, försöker jag säga, någon slags ynkedom att inte vi klarar av att hantera det bättre. Om det är någonting den här konferensen skulle kunna skapa, skulle kanske kunna vara någon form av initiativ till att ta hand om det. Jag tänker att alla resurser måste komma till. Alla perspektiv. För mig valfrihet gör det ju som allt det där. Allting är tillåtet för att komma till rätta med. Och där tänker jag, din föreläsning Thomas, det är ju suveränt. Och det gav mig massa förståelse för bakgrunden till varför det är på det här sättet. Hej, jag är dagisfröken och det har jag varit sedan 80-talet. Jag är alltså förskollärare och jag jobbar med de där små barnen. Jag tänkte dra lite historik. På 70-talet så gick ungefär 15% av 1-6-åringar på daghem, som det hette på den tiden. Idag heter det förskola. På 80-talet så fördubblar man platserna, så var det 30% av barnen som gick på daghem. Och sen de sista 20-30 åren så har man byggt ut. Så idag så går 90-95% av alla barnen på förskola från ett års ålder. Och vad lär vi barnen då? Jo, vi lär barnen att du kan vända dig till vem som helst. Så idag har vi jättemycket ungdomar som vänder sig till BUP. För väldigt normala problem egentligen. Kärleksbekymmer, svårigheter i skolan att klara plugget och få bra betyg och bråk hemma och så vidare. Men vi har lärt barnen att vända sig till vem som helst. För så fostras de från ett års ålder. På förskolorna. Reflektion kring det till panelen. Tack. Ja, Roger. Ja, tack för din reflektion. Jag har inga barn själv, men jag har jobbat med en familjeterapeut som heter Sölve Eriksson som har jobbat med barn och familjer i 45 år och sånt där. Hon pratar om det här precis som du pratar om nu då, precis som Thomas sa, det här med att när patienterna frågar om barnen vi har som har beroendeproblem och har fått barn och sådär, hon rekommenderar ju inte att barnen ska till en, att om det går möjligt med ekonomi och annat pressa i människor, men om det går vänta till minst under 2 år, alltså det är det hon försöker, för att titta på ur anknytningsperspektiv så att säga, att det blir för många anknytningspersoner. Ja, det var bara en kommentar, precis som Thomas pratade om det, jag förstår det, jag håller helt med, jag förstår problemet. Thomas, du visade ju 3 bilder på dina böcker du har skrivit. Jag själv läste ju när jag fick mitt första barn, Vad är naturligt för mitt barn? Vilket jag är väldigt glad för att jag gjorde, som du har skrivit. Kan du ge en reflektion på det? Alltså, reflektionen går ju in i det som jag sa på föreläsningen, det som du tog upp, att det är ju en del i det här att försöka så tankar i befolkningen att anknytning inte är viktigt. Man kan vända sig vem som helst. Det är fundamentalt för barn under uppväxten att ha ett fåtal anknytningspersoner. Det kan vara en person på en förskola, men då måste barnet ges möjlighet att knyta an till den personen. Så att det är inte förskolan i fel, utan det är situationen. Anders Boberg är en psykolog i Göteborg som har jobbat mycket med anknytning. Han
var ute på ett stort antal förskolor i södra Sverige. Och där var det så att han fick fram information om att varannan förskola hade som aktivt program att om ett barn tillhörs låg så ropade till Karin som förskollärare. Så fick Karin inte gå dit, utan då skulle Lena gå dit. Så att barnet inte blev fast vid någon, att var personalutsättning och folk slutade. Så man så aktivt att arbeta emot anknytningsprocessen. Och det här leder som jag ser till en avklappning. Så att redan från förskolan och redan från familjetiden som är så jobbar man med att försöka försvåra för barnet att nå nyckelfunktion i sitt tidiga liv i kärnknäckning. Jag tror att det här är en tickande boll för mig, som vi inte uppmärksammar, inte får uppmärksamma. Och jag kan tänka mig det här man nu ska bygga familjecentral, utöka gruppen, men då är ju barnet kanske 6, 7, 10 år gamla. Det är alldeles för sent. Man ska satsa på att ge anknytningsobjekt från födelsen. Det är då man kommer se effekter. Så att jag vet ett jätteproblem med den här marknaden, för det passar inte in i det system vi har. Mm. Hej, jag har en fråga. Eller ja, tankar eller reflektioner om det här. Det känns som att beroende är ett otroligt centralt begrepp för att få en djupare förståelse kring psykisk ohälsa. För att om man går djupare in i sig själv, och där pratar jag från egen erfarenhet, att när jag började meditera så upptäckte jag, och det var en ganska pinsam upptäckt, att mina negativa tankar var ett beroende. Jag är beroende av de här negativa tankarna. Det finns en rad återkommande tankar som till exempel jag är inferior, jag är värdelös, jag duger inte. Och de återkommer på en omedveten nivå. Och de har en självförstärkande negativ effekt. De går i en ond cirkel. Så det känns som att beroende är väldigt viktigt. Och att det handlar inte bara om dessa grova beroenden som alkohol, sex och relationer, utan även dessa subtila beroenden som att vara beroende av negativa tankar för att kunna upprätthålla detta, denna negativa självbild som man har skapat väldigt tidigt i sin barndom. Så jag tänkte bara fråga vad ni har för reflektioner. Jan? Ja, jag kom ju osökt att tänka på min tid på Junginstitutet i Zürich när jag följde där. Alltså, hade Carl Gustav Jung varit här i rummet, då skulle han ju osökt sagt att det där inte är något konstigt alls. Arketyper, skugga, näringen för den är negativa tankar. Att det är där beroendet till negativism finns. Och det var ju som en av de där bilderna som jag hoppade över lite snabbt. Vi har ju en kollega till mig som kom och sa att han säger att vi har 80 000 tankar som strömmar genom huvudet varje dag. Det kanske är så, jag vet inte. Men hur som helst, de flesta av dem där, de stämmer. Och det är där sanningsbegreppet kommer in. Att på något sätt utvärdera, är den här, stämmer den här, den här negativa tanken av det? Men då gör vi inte det. Utan vi följer med i det där flödet. Och det i sin tur skulle Jung säga att det skapar näring för den här skuggan. Så att är man identifierad med den här skuggan som skapar en arketyp som skapar ett komplex och sådär, då drivs vi av det där. Och det är en fruktansvärd process. Oj, nu sa jag det här. P-word. Psykologisk process. Ja, jag skulle gärna vilja ge en liten motbild, för jag tycker det har blivit en aning dystopiskt. Jag tyckte det du sa, Thomas, och din föreläsning var fantastiskt bra, och de här bilderna, hur du visar på att vi inte lever naturligt, så att säga. Samtidigt är det lätt att man romantiserar hur naturfolk lever. Vi vet om medellivslängd, vi vet att det finns initiationsriter och annat. Det finns saker som inte är så harmoniskt och bra på andra sätt och vis. Och samtidigt så tänker jag också på det här med, men vi pratar om anknytning och barn och unga och hur har de det. Och vi har en föräldraförsäkring i Sverige som är en av de bästa i hela världen. Vi kan vara hemma. Ofta är man hemma tills barnen är 1,5 år. Även om det finns en tendens att en del kanske, eller de som inte har ekonomi, då kanske man är hemma 1 år och så sätts barnen på dagis. Men vi har en möjlighet på ett annat sätt ändå att skapa en bra anknytning. Många
familjer och föräldrar är väldigt medvetna om det här. De är medvetna på ett sätt idag att barn behöver taktil, behöver kramar och pussar och mycket närhet. Det har förändrats ganska mycket på det området. Och att det söker fler barn till BUP idag och att det är dubbelt så många jämfört med 10 år sedan, betyder det att den psykiska ohälsan har ökat? Det är inte alls säkert. Man kan se det tvärtom. Man vågar prata om det här. Det är inte skämmigt att gå till BUP längre. Man tar tag i det. Det tas på allvar. För att rent krasst kan man ju se hur vet vi om psykisk ohälsa har ökat? Det är ju subjektivt vad vi upplever, vad vi säger, och får vi utrymme för att tala om det, då kan det tyckas som att den har ökat. Men ett mer krasst mått är ju suicidtalen. För barn och unga har den legat på ungefär samma nivå 20-30 per år konstant. Senast, ja, över en lång period. Det finns en grupp där den ökar. Det är unga vuxna, de som är mellan 18 och 25. Det finns också en grupp med unga män. Där är det suicid som är den vanligaste dödsorsaken. Men det är inte bland kvinnor, men det finns en grupp. Och sen som du visade, tycker jag, det här med att äldre då, för då kan man också problematisera åt andra hållet, att kvinnor över 75, 60% lever ensamma, lever en stor ensamhet. Och vi vet också att väldigt många av dem har en polyfarmaci och får väldigt mycket tunga mediciner. Det finns också med i bilden, tänker jag, i det här. Så att jag tycker det är väldigt svårt att veta om psykisk ohälsa har ökat. Där skulle faktiskt jag vilja säga en sak. Jag har inte tagit med det, men Socialstyrelsen kom ut med en rapport som du, Göran, gjorde mig uppmärksam på. Precis samtidigt som riktlinjerna, nu håller jag på att leta efter den, där man har tittat statistiskt på att barn och ungdomar faktiskt mår sämre och att det är en ganska stor ökning och också suicid. Jag har en fråga och ett citat. Vad är den evolutionära orsaken till vår benägenhet för beroendeskapande beteenden, om jag undantar de som är farmakologiskt betingade, sexberoende, spinnfiskeberoende etc.? Det måste också ha en evolutionärt positiv roll. Sen den här dystopiska bilden som du målar upp, så vill jag citera Ernst Wigforss, som var finansminister för 25 till 26 36 49. Om målet med samhällsutvecklingen skulle vara att vi alla skulle arbeta maximalt, vore vi sinnessjuka. Målet är att frigöra människan till att skapa maximalt, dansa, måla, sjunga. Ja, vad ni vill, frihet. Jag ska inte gå in på det, men den här tåls att läsas. Den heter Utveckling av psykisk ohälsa bland barn och unga vuxna. Den är från till och med 2016. Och den visar på just det här. Ja, men det står om barn också, även i den här. Men det kommer vi till imorgon. Göran Högberg kommer att prata om det här. Så kommer du imorgon? Perfekt, då fortsätter vi diskutera. Lisa. Ja, Lisa Palmlöf, jag jobbar som smärtläkare och ja, lite reflektioner. Jag tänkte på det du sa, Jürgen, att vi är beroende av att undvika. Och det märker jag som smärtläkare, att undvika obehag i form av fysisk smärta, men också oönskade känslor och tankar. Och att man fastnar, som du sa, i loopar i huvudet. Och jag jobbar med acceptance and commitment therapy, en psykologisk behandlingsmetod som går ut på att liksom inte göra motstånd mot livet. Och nu när jag tänker på det ni har pratat om och ser liksom en gemensam röd tråd, att vi här i psykvården individualiserar strukturella problem, och att det kanske skulle gå att använda Kierkegaards sätt att se... Att gå från det här, vad kallar du det, estetiska,
förhållningssättet, att vi skulle kunna kalla det för egot med modernare språkbruk, kanske när man sitter fast i rädslebaserat tänkande och glorifierar hjärnan och bara pratar om evidens och att det ska vara liksom intellektuellt. Men det låter som att det vi har pratat om här hela dagen handlar om att vi som kollektiv kan utvecklas till ett etiskt förhållningssätt som man kanske kan bara förenkla, att gå från rädsla och huvudet och ramla ner i hjärtat i kärlek. Att det är det som pågår här som den här konferensen tar upp. Stämmer det? Du säger mycket bättre. Jag har en sån här idé själv. Jag ska trycka upp en t-shirt där det står "Fear is a liar". För alltså, rädsla, det är en aspekt av det estetiska. Och det är det vi som jobbar i vården är så rädda att göra fel. Det är därför vi håller så hårt i den här gränsbegreppet. Och det är också rädsla som driver värdesystemet av funktionalitet. Att vi är så liksom extremt rädda för det dysfunktionella. Att det ligger underförstått, att det alltid är det bästa. Men det funktionella har liksom inte något egenvärde. Många gånger kan det vara väldigt, väldigt bra att få en ruptur i det där. Alltså att man faller ner i någonting helt annat. Jag tänker Gunde Svan, han uttrycker det fantastiskt bra. Det är bara att bryta ihop och gå vidare. Ja, Birgit heter jag. Jag är sjuksköterska. Men nu utifrån lite annat perspektiv. Jag har själv gått igenom en livskris, det som senare av läkare definieras som depression. Men som jag berättade för dig så fick jag ju hjälp att komma igenom den och komma ut som en mer mogen människa. Jag har också gått igenom en neuropsykiatrisk utredning och det håller jag inte speciellt högt. Men det jag såg, jag fick ingen diagnos, men de försökte stänga in mig i personlighetsdrag, låsa in mig i mig själv. Och utifrån det skulle jag utveckla strategier till att kunna klara av att leva i det här samhället, kunna klara mig ut i arbetslivet och i det sociala livet. Alltså det ena perspektivet, det blir att jag kan få gå ut som en ny människa. I det andra perspektivet, det är att jag blir instängd. Och det tror jag att det är många som upplever idag, att de blir instängda och de får ingen hjälp, till exempel ut genom beroende, ut så att säga i en existens att leva. Sen det här perspektivet, nu tar jag sjuksköterskeperspektivet, för jag har studenter som kommer till våran avdelning och de lär sig att de ska vara perfekta. Och det är ett problem. De har så att säga kliniskt träningscenters examinationer. Och då har de kanske 10 punkter som de ska gå igenom. Och de måste toppa det där för att bli godkända. Problemet när de kommer ut i den här verkligheten som vi befinner oss i som personal, det är att vi är inte perfekta. Och de behöver inte vara det för att nå fram till en människa. Vi gör alla fel och det är mänskligt. Vi gör också många rätt och det är där vi ska fokusera. Du är god nog i ditt yrke. Jag bara säger att det är inte Carl Jonsson sa det, att den största tjänsten du kan göra är inom att du ska jobba med människor, att våga visa dina mörka sidor och framförallt vara av har den insikten och sätta själv på djupet. Jag tror att det är svårt, alltså i mitt jobb i alla fall är, kan inte jag möta, precis som Kirkegård sa, kan man inte möta människan exakt där den befinner sig, så då känner man sig dömd och inte sett, det är hur enkelt som helst. Men om man inte tittar till sig själv, då har man ingen chans att möta person där den befinner sig, om man mår jävligt dåligt om man inte har varit där själv. Det är min erfarenhet. Och jag brukar dela med mig av min egen erfarenhet. Jag delar när jag har ledig grupp, så delar jag med mitt eget liv och svårigheter som jag har i mitt liv idag. Och då skapar man en unity, en känsla av att det är ingen skillnad på mig och de som är i gruppen. Och det är magiskt.
bara en kort kommentar där. Det händer att jag delar erfarenheter också. Men det är inte alltid det behövs. Utan så att människan känner på sig också. Det kan jag lyssna till. Det märks att jag har erfarenhet. Det är inte bara med ord. Senast i lördags så var det en anhörig som kommenterade när hennes mor hade gått på. Du har också haft är din mamma i livet? Var hennes fråga till mig. Nej, det är hon inte. Då hade vi helt plötsligt någonting som förenade oss. Det var inte bara en personal och en anhörig. Och det du säger är ju att det är en sorts av affektreglering, att vi tar hand om varandra. Och jag skulle vilja ta de sista minuterna tillbaka till mening, som vi talade en del om. Jag ska ta en liten anekdot. Jag pratade med mina barn om mening och hade ett samtal vid frukostbordet och frågade dem, vad tror ni meningen med livet är? Och då sa de att de funderade och sa att men vi har inte levt så länge, hur ska vi kunna veta det? Det är ju precis i början av livet. Och så där. Men så kom vi fram till att relationer var ju väldigt viktigt. Sen om det var hästen eller hunden eller om det var spelet eller dataspelet och så vidare. Det var lite olika med det där. Och så sa jag så här, ja men okej, men jag har ju levt väldigt mycket längre än vad ni har gjort. Vad tror ni, vad är meningen med mitt liv egentligen? Så tittade han på mig och tyckte de också att det är jobbigt. Och så. Men så sa min dotter så här som är 9 år, så sa hon så här, ja men jag vet, meningen med ditt liv mamma, det är ju att vara våran mamma. Och jag är psykoterapeut. Och så säger hon så här, meningen med ditt liv är att vara våran mamma. Och på fritiden hjälper du också andra. Och det tar ju tillbaka till egentligen det vi pratar om. Vad är meningen med livet? Vad är meningen med livet? Det är att leva livet. Vad är meningen med livet för dig, Roger? Ja, så här känns det för mig. Att det du var inne på, det här att förstå någonstans att livet lever mig, jag lever mitt liv. Mm. Att det är någonting som... Nu kanske jag är inte religiös på något sätt, men det finns ett bra uttryck jag såg på en sån här tepåse för några år sedan. Det stod, if you cannot see God in all, you cannot see God at all. Nu la jag orden i munnen på dig. Du kanske inte alls tänker så om jag ställer frågan till dig. Vad är meningen med livet? Jo, jag hörde en annan väldigt intressant sak. Jag lyssnade på en amerikansk läkare. Han sa det att mening, det är universums språk. Det tyckte jag var spännande. För att man tänker sig mening som en så här immanent egenskap. Det stämmer väl med det här värderealistiskt perspektiv. Att världen är som finns. Det finns värdefaktor. Alltså att det finns liksom i vår värld. Och den deprimerade har svårt att se det där. Det är därför det här kapade perspektivet, svartsynen. Jag tänker där, nu har Jörgen gått, men jag tror ju att paternalism, alltså att vi tar hand om andra, det är väldigt viktigt i det där avseendet. Alltså, den deprimerade har en nedsatt förmåga till autonomi. Och det skapar ett etiskt ansvar för oss andra att ta hand om den personen. Mm. Och i den psykoterapeutiska ramen så gör vi ju det. Mm. Ja, och det gör man också som förälder. Thomas, vad är meningen med livet? Det är en sån här fråga. Jag kan inte låta bli borta en annan svaghet som jag vet. Jag tycker Ronald Leng var väldigt insiktsfull på sin tid. Han räknas till en av antipsykiatrikerna. Jag tycker tvärtom att en förmåns figur inom psykiatrin. Men han i alla fall, tror jag, uttryckte ungefär som så att meningen med livet är att leva så rikt liv så frågan inte är aktuell att ställa. Just det. Mm. Och det är ungefär som jag tänker. Så jag kan inte svara på frågan, den är inte aktuell. Ja, det gjorde du ju på ett sätt. Det är precis en sokratisk fråga. Vi avslutar med ett sokratiskt uttalande. Kan man säga så, Jan? Ja, är det någon annan som inte har fått ställa en fråga som jag har missat, som vill ställa någonting? Rune vill. Det är inte så mycket en fråga, men jag är ett påstående. Det är så att nyligen så
var ett barnbarn med mig, han är 31 år och även hans far var med i bil, körde bil. Och då ställde pojken en fråga: farfar, vad är viktigast i mitt liv? Är det familjen eller är det jobbet? Vad tror ni att jag svarade? Självfallet är det familjen som är viktigast. Och då fyllde min son i att observera att vi hade aldrig några bråk under någon middag under hela vårt äktenskap. Vi hade 66 års äktenskap utan bråk. Vi löste alla problem på kvällen. Bara med ursäkt för de dumheter vi hade gjort. Kysste varandra och nästa dag så kunde vi säga god morgon, älskling.